varför man ska åka till Ornö, därför att det är en väldigt stor ö. Det som är kul med Lervasastigen, det är att på den här lilla sträckan som är under 2,5 kilometer så kommer man genom flera olika typer av natur. När man står där uppe så siktar man ut mot Huvudskär, går på klippor och så. Och sen kommer man bort i jättevacker skogsmiljö här borta. Och det avslutas med en liten slåntunnel innan man kommer ut på vägen igen och bort över. På den här korta sträckan här på Lervasaholme så har varje skylt och varje tema som vi berättar om på skylten har faktiskt en anknytning till den platsen där skylten står. Den här stigen då, den heter ju Lervasastigen för att den går runt här på det som heter Lervasaholme. Och det har fått sitt namn efter att Lervasa gård låg här. Och en bit bortåt i den riktningen så har vi Lervasa träsk. En sak som är speciellt med Ornö, det är en så pass stor ö och som är så oexploaterad. Det finns stora skogar och man brukar säga att vi har 11 insjöar. Det hemliga tipset är ju, det är inte så hemligt, man ska naturligtvis besöka vårt museum. Där vi har en ny utställning varje sommar. Alltså sommaren är ju fantastisk när det är så här som det är nu. Sen är det jättefint på hösten när man kan vandra och plocka svamp och plocka bär och sådär. Nej, det är alltid fint på Ornö.